hade bjudit hem dig på middag förra veckan, när det plötsligt ringde på min telefon. Du hade fått förhinder och kunde inte komma. Du verkade ha brott och ville gå. Så la du på. Så tala om för mig, förklara vad som hänt. Var det något jag sa eller något jag inte gjort? Du kanske hellre vill att jag tar och drar iväg. Ja, det borde jag ha gjort för länge, länge sedan. Gör dig ut på bio en kväll i januari. Vi skulle träffas utanför de tre. Men hon gick här och väntade tills filmen hade börjat. Men du dök aldrig upp, du var dig liv. Precis som förr. Så tala om för mig, förklara vad som hänt. Var det något jag sa eller något jag inte gjort? Du kanske hellre vill att jag tar och drar iväg. Ja, det borde jag ha gjort för länge, länge sedan. Vi skulle träffas, du låtsades som om det var igår. Men snart så kröp det fram att du hade det rätt tråkigt. Nu ville du tillbaka hem igen. Hem igen. Men jag ska säga dig och förklara vad som hänt. Allt du borde gjort och allt du inte sa. Jag tror jag hellre vill lägga på.